Hej Martina och Hans, idag är vi tillbaka med en ny video och idag ska vi dela med oss av spännande kanalisering från Plejaderna och vi ska bland annat titta på skillnaden mellan stjärnsjöar och gamla själar och lite vad som pågår på jorden just nu i det kollektiva. Vi ses strax. Så, idag är vi tillbaka med en ny video och idag ska vi dela med oss av budskap och svar på frågor från Plejaderna. Och innan vi kör igång så vill vi också passa på att säga att vi har lite extra erbjudanden och lite smått och gott den här veckan. Så är ni intresserade av att få lite stöd och guidning på er resa så ta gärna en titt i informationsfältet. Så, som sagt, Plejaderna, vi jobbar mycket med högre ljusguider och vi brukar ta hjälp av lite olika galaktiska platser, vi tar hjälp av olika guider och så vidare och den här gången har vi valt att ta hjälp av Plejaderna. Och det är ju också så att alla de här olika galaktiska platserna har olika frekvenser, de har olika kvaliteter, gåvor och guidning så därför tycker vi att det är väldigt värdefullt att ta hjälp av lite olika guider under resans gång. Och för att få guidning från Plejaderna så har vi själva valt att ställa 5 frågor helt enkelt som vi tycker är spännande och som vi gärna vill ha svar på också utifrån vad vi märker att ni kanske kämpar med just nu. Så vi har ställt 5 frågor och nu ska vi titta på vad Plejaderna har svarat på de här frågorna. Så den första frågan är helt enkelt varför har vissa personer så mycket utmaningar och andra inte? Och det här är en sån här fråga som i det stora hela så vet vi väl säkert de flesta kanske svarar på den frågan. Men ibland är det bra ändå att titta på de här frågorna för att se faktiskt vad som pågår. Och det är ju så att många av oss har det tufft just nu. Många kan uppleva mycket utmaningar. Och det kan komma upp väldigt mycket känslor inom oss just nu att vissa har det så mycket lättare. Vissa kanske har mer flöde, vissa kanske startar företag och det bara händer saker och exploderar. Medan vissa av oss kanske kämpar jättemycket och känner att det händer ingenting. Hela livet har varit som en kamp och det här är inte helt ovanligt utan det är någonting som vi ser att det är väldigt många som kämpar just nu helt enkelt. Så därför vill vi belysa den här frågan lite extra. Och det är såklart väldigt, väldigt viktigt att vara medveten om att alla har sin egen resa här på jorden. Och att det aldrig är någon, det finns ingen bedömning i det yttre på det sättet. Så det handlar egentligen aldrig om att lyckas i det yttre på det sättet. Det handlar aldrig om vem som kommer fram mest i samhället. Egentligen är inte det som är det viktiga. Däremot så kan det vara viktigt för ens egen skull att såklart komma fram med det man vill göra i livet. Så det är viktigt att koppla bort det här att det finns egentligen ingenting som är lyckat eller misslyckat på det sättet. Utan allt handlar om steg, processer, cykler och utveckling. Och det är också så att vissa personer behöver uppleva just i det här livet saker kopplat med kanske makt eller stora obalanser inom makt och så vidare. Och vissa andra personer kanske behöver uppleva väldigt mycket smärta för att lära sig att verkligen bemästra smärta i sig själv. Så det finns så många olika anledningar och syften med allting vi upplever. Och ibland så kan det vara svårt, även om vi kanske vet det här så kan det ändå vara svårt ibland att kanske faktiskt acceptera och verkligen landa i vad vi har varit med om, speciellt om det väldigt tunga saker och vi kanske återupprepar eller upplever tunga saker om och om igen nu. Det är också viktigt att veta att allting förändras hela tiden och vi kan aldrig se riktigt hur det ser ut längre fram. Så beroende på vilka val vi gör idag så skapas hela tiden nya förutsättningar för framtiden. Så även om du tycker idag att det du gör kanske känns meningslöst, ja men det här gjorde igår, det är ingen stor grej. Men det är just det som du gjorde igår som kanske skapar en helt ny väg för dig närmsta 5 åren eller 10 åren och så vidare. Så allting vi gör har en stor betydelse. Så det här är också någonting som guiderna från Plejaderna verkligen vill påminna oss om eller belysa oss om att det finns så mycket mer än det vi ser just här och nu i stunden. Och varje själ har sin uppsättning av upplevelser både positiva och negativa och i slutändan så kommer det alltid vara balans. I slutändan så kommer alla människor ha upplevt precis de olika upplevelser och kontraster man behöver för att verkligen expandera och för att verkligen utvecklas och höja sin frekvens och allt vad det handlar om. Så det är viktigt att påminna sig om.
Så det var lite kring första frågan, så vi ska titta vidare på nästa. Yes, och då nästa fråga är, vad handlar egentligen orättvisor om på jorden? Och det är en fråga som många ställer sig, att det är så mycket orättvisor på jorden. Men det som egentligen är viktigt att veta här, att det är vår bedömning på vad en orättvisa är eller inte. Så att uppmaningen är att gå in och inte titta på det som orättvisa, utan mer titta på det. Vad är det som händer, och inte lägga en laddning i det, inte lägga en bedömning i det, utan varje person, samhälle, grupp kommer möta vissa saker, och de sakerna är upplevelser mer än att vi ser det som en orättvisa. Det betyder inte att sakerna är rätt. Det betyder bara det att vi inte har den här laddningen att vara orättvis. För att varje person här på jorden och grupper av människor har saker vi behöver läka för att hitta balansen. Och när man läker sig själv som grupp, gör man upp med den här känslan av orättvisa, då kommer också det släppa taget av allting som har med orättvisa att göra, och vi kommer lättare få en balans med oss själva och andra människor. Vi bär alla på olika typer av känslor, men ni vet ju själva, man har haft ilska, man har haft sorg. Och de känslorna, när man är i de känslorna, så är det svårt att känna den här harmonin och kärleken här på jorden. Och det är samma sak med känslan av orättvisa. När man är inne i det här, det är så jäkla orättvist. Många gånger inte ens för en själv, utan man kan känna orättvisa för människor kanske som kämpar någonstans väldigt, väldigt mycket. Och det är ju helt riktigt. Men om du gör upp med den här känslan, att bara jobba igenom den och bli mer neutral i den, då kan du använda mer av kärleksenergin för att hjälpa både dig själv och mänskligheten till mer balans. Så det är inte skillnad på det praktiska, det är skillnad hur du hanterar den här känslan inom dig. Precis. Och den tredje frågan handlar om varför det är så många som har upplevt så mycket tyngd just nu. Förutom på grund av vädret. Ja, precis. Det är ganska tung energi rent vädermässigt, så många kan känna av det. Men utöver det här med vädret, vad är det som gör att många upplever så mycket tyngd just nu? Och svaret vi får på det här, det är att människor just nu har genomgått en stor höjning i det kollektiva medvetandet. Så det här är en stor anledning till varför många upplever väldigt mycket tyngd just nu. Och varför blir det så? Jo, det är så att när vi blir mer och mer medvetna om vad som händer på jorden, inom oss själva. Det som händer när tillräckligt många blir medvetna, det är att det sker en höjning i det kollektiva medvetandet. Det sker en energihöjning. Och när det sker en energimässig höjning, det som händer då, det är att vi helt enkelt också får upp mer mörker och tyngd. Därför att alltid när vi höjer vår frekvens, oavsett om det är oss själva eller det kollektiva, det hänger egentligen ihop. Det som händer när vi höjer vår frekvens, det är att vi kommer i kontakt med nya lager eller nya djup av mörker. Så alltid när vi stiger så möter vi mer mörker. Så vi stiger och möter djupare mörker. Så det är det som pågår mycket nu i det kollektiva, att vi känner av väldigt, väldigt mycket tyngd och mörker som sker i oss själva, men också i det kollektiva i form av krig, som Hans var inne lite på, orättvisor, väldigt mycket hemska saker som händer i världen, folk som dör eller allt vad det är. Så vi ser mer av det här mörka, men det är egentligen väldigt positivt, för det innebär att vi har tagit ett steg uppåt eller framåt i den kollektiva utvecklingen, men det gör också att vi kommer i kontakt mer med det som fortfarande finns kvar rent kollektivt att läka, helt enkelt. Det är lite på samma sätt som det fungerar i våran egen läkningsprocess. Ju längre vi kommer, desto mer mörker behöver vi möta i oss själva.
Så det är också viktigt att vara medveten om att den här utvecklingen sker och att den sker precis som den ska. Så allting är på rätt väg, även om det kan tyckas ganska så mörkt. Och här ligger inte nyckeln i att undvika allt tungt som händer, men nyckeln ligger inte heller i att hela tiden engagera sig och vara frustrerad över allting som händer, utan nyckeln handlar mycket om att just ha en medvetenhet kring att saker händer, det pågår saker där ute, det pågår tunga saker för människor i världen, och sen eventuellt möta de känslorna som kommer upp. Det kanske väcker ilska, frustration, jobba med dig själv och sen släpp det och fokusera på det som du vill skapa i ditt liv. Så nyckeln handlar mycket om att inte blunda för det, men att inte heller lägga sin energi på det, därför att det är ingenting som egentligen hjälper någon på resan om inte gör någonting aktivt, om inte rent kanske praktiskt hjälper till med någonting. Så jobba mycket med din egen läkning i den processen, för det är först då också du kan hjälpa till att läka det som händer där ute faktiskt. Yes. Nästa fråga då. Ligger vår intelligens i vårt högre medvetande eller i vår hjärna? Och intelligens har inte med att göra med vad vi har lärt oss, utan en koppling med vårt högre jag, vårt högre medvetande. Det vi varit med om i tidigare liv, kopplingen med alltet. Så att det är inte så att du föds med en hjärna som nu är du intelligent, för din hjärna är sammankopplad rent praktiskt intelligens. Utan det tillförs information till dig från ditt högre jag. Så att ha den här dialogen med ditt högre jag är en fantastisk möjlighet för att hjälpa dig själv och andra människor. Det har inte med det här skolarbetet att göra, vem som är smartast i klassen. Titta vilken fantastisk intelligent person, för de har lärt sig att läsa en bok innantill i skolan. Det har inte det att göra, utan det är det här högre förståelsen, medvetandet, hur saker sitter ihop. Och det finns också en ödmjukhet i den där intelligensen som man tankar ner. Man vet, ja, men det här är intelligens jag faktiskt kan göra någonting med, hjälpa mig själv och andra människor. Så att släpp hela den här tron på att vi har våra hjärnor och vi är intelligenta för vad vi åstadkommer i skolan. Utan intelligensen är hela tiden en till, alltså det finns hela tiden, det är som ett gudomligt bibliotek som är kopplat med vårt högre medvetande och alltet. Och där har vi vår intelligens att tillföra saker hela tiden. Och låt ingen annan bedöma dig på om du är intelligent eller inte. Precis. Och den femte frågan handlar om, vad är egentligen den stora skillnaden mellan gamla själar och stjärnfrön? Och det är så varmt. Ja, det är varmt. Ja. Det är varmt. Det är riktigt varmt. Jag ska försöka klara av den här sista frågan. Men skillnaden mellan gamla själar och stjärnfrön, det är en fråga som vi får ganska ofta och som vi har tittat lite själva på. Och egentligen, det här är också någonting som vi vill betona, och det gäller ju alltid allting som vi pratar om inom manlighet, att saker inte är så svartvit alltid, men vi pratar om en ganska svartvit för att man ska få en definition eller en bild av hur någonting ser ut. Så ofta kan ju saker gå in i varandra på ett annat sätt än vad det gör när vi pratar om det i ord eller termer så här. Men det man kan säga är att gamla själar ofta har väldigt, väldigt mycket visdom och kunskap med sig från jorden. Så gamla själar är ofta själar som har just levt väldigt många liv på jorden, och därför så har de en väldigt djup och en stor visdom och kunskapsbank kring livet här på jorden. Man har lärt sig genom många, många liv, genom upplevelser, medan ett stjärnfrö ofta bär med sig en visdom eller mer kanske ny information, ny visdom från andra galaktiska platser. Så det är egentligen det som är den stora skillnaden, och många gånger så är personer som vi jobbar med och kanske ni som tittar både en gammal själ med många liv här på jorden och ett stjärnfrö, så ni har båda delarna, vilket kan vara ganska utmanande, för det innebär att ni har jättemycket med er från jorden, både mycket visdom och positiva saker, men också mycket att läka, kanske mycket trauman, blockeringar, så det finns mycket att läka från alla jordeliv, och vi har också med oss den här känsligheten som stjärnfrö, vilket gör att det blir en stor utmaning
där vi behöver möta mycket tuffa saker i kombination med vår stora känslighet och vår höga grundenergi. Så det är egentligen det man kan skilja på lite grann, och det är där det svaret som vi får helt enkelt från plejaderna kring skillnaden av de här. Men som sagt, ganska ofta så ser vi att det här sammanfaller och att vi är både en gammal själ och ett stjärnfrö. Absolut. Mm. Mm. Så vi hoppas att ni känner att ni har fått lite ny inspiration på er livsresa. Och som sagt, ta gärna en titt i informationsfältet om det är någonting som ni känner att ni dras till lite extra just nu. Och så ses vi snart igen. Absolut. Och skriv i kommentarsfältet allt spännande om de här ämnena. Och om ni har andra ämnen att vi ska ta upp. Precis. Ha det så bra. Hej då.